Ja, jag envisas ju med att ha mina ormbebisar i grupper i fullstora terrarier. De här terrarierna är nästan lika stora som en vuxnas terrarier. De är 195 cm långa, 70 cm djupa och mellan 50 och 60 cm höga. Och de är också staplade på varann som ni ser för att spara på plats. De är inredda på ungefär samma sätt som de vuxnas terrarium med slanor så här, men eftersom ungarna vill ha lite mindre grenar att ligga på så får de det också. Man kan alltså ha även större individer i såna här terrarier typ. Om man vill ha någon halvvuxen individ som det har jag faktiskt i det övre terrariet här, så har jag en halvvuxen individ som går för sig själv. Ungarna trivs väldigt bra med de här terrarierna. De kan välja var de vill ligga. Här är den som har valt att lägga sig precis i ventilationen. Det är unge nummer 2 det här ska det vara. Ja, det är unge nummer 2 i kull nummer 1. I det här terrariet så har jag lärt mig känna igen alla individer, så då har jag ingen märkning på det. Men andra ungar, här går lite fler ungar tillsammans, och då för att vara riktigt säker på vem som är vem så har jag skrivit siffror på huvudet på dem. Här har vi unge nummer 3 i kull nummer 2. Det blir alltså nummer 23 på huvudet. Jag tror att ungarna mår väldigt bra av det här, och det enda kruxet är att hålla ordning på vem som är vem och vem som har ätit och så vidare. Men det går ganska lätt med det här nummersystemet faktiskt. Så det kan jag rekommendera.